och hjärtligt välkommen till kökets middag. Idag ska jag laga någonting som ligger mig varmt om hjärtat. Och det är hummus. Och det är inte vilken hummus som helst, utan det är perfekt hummus som är sådär sammetslen och krämig. Och det hela ska toppas med en jättegod kyckling, lite picklade grönsaker och en rödkålsallad. Jag börjar på direkten med att marinera min kyckling. Jag har kycklinglårfilé som jag har strimlat tunt. Jag kommer ha i grekisk yoghurt, lite spiskummin, ketchup, paprikapulver och vitlök, salt och peppar. Kycklingen får gärna stå och gotta till sig en stund. Och under tiden så ska jag förbereda hummusen. Och i min hummus, alltså ingredienserna är väldigt få. Jag har i kikärtor förstås. De har fått rinna av ordentligt. Och sen så har jag i citron, vitlök och tahina som då är en sesampasta. Jag föredrar den här rinniga och ljusa varianten. Och hemligheten bakom en bra hummus är att man mixar den länge och ordentligt. Sådär, nu har vi mixat tahinan. Och det som har hänt nu det är att konsistensen har ändrat. Den är lite krämigare och fluffigare. Och smaken, den här sträva lite jordiga smaken som tahina vanligtvis har försvunnit. Den liksom rundare i smaken. Nu ska kikärtorna i och då ska vi mixa det hela. Späda ut med lite vatten tills den når perfekta konsistensen. Jag öppnar upp mixen med jämna mellanrum och skrapar ner kanterna. Och nu ska jag smaka av den. Här kan man liksom enkelt balansera upp smakerna. Vill man ha mer salt, mer syra, mer vitlök, är det bara att tillsätta det och mixa det hela. Jag tror den är perfekt. Nej, jag vill ha lite mer citron och lite mer salt. Gillar man spiskummin kan man också ha det i. Och den här goda hummusen, den ska ju toppas med massa gott. Jag ska ha på rödkålsalladen som är så här syrlig, väldigt fräsch och passar jättebra med det här. Och den stekta kycklingen och picklade grönsaker som passar så bra med hummus. Det här är ju smaker från Mellanöstern där man gillar mycket syra. Och den här rödkålsalladen innehåller både citron och vitvinsvinäger, lite olivolja och salt. Kommer blanda ihop det här och toppa hummusen. Jag ska strax steka kycklingen som har fått väldigt mycket god smak av den goda marinaden. Den har ju liksom stått här medan jag har förberett salladen och hummusen. Innan jag steker den steker jag lite lök först. Jag steker det tills den får ordentligt med färg. Och sen ska jag montera ihop mitt fat med hummus, kyckling, picklade grönsaker och rödkålsallad. Det här, mina vänner, är så himla gott. Ställ fram det här på middagsbordet och njut med bröd. Receptet, det hittar ni hos köket.se. Hej då!